Hur mycket ska politikerna lägga sig i förskolornas arbete med jämställdhet? Och frågan har blivit omdebatterad efter att regeringen nu kommit med sitt nya förslag till läroplan. Regeringen vill göra om den 20 år gamla läroplanen för förskolan. Nu är regeringens förslag snart klart och där finns en lång rad saker förskolan ska klara. Det handlar bland annat om att stimulera barnens kreativitet, nyfikenhet och självkänsla. Och det handlar om hälsa, språk och intresset för matte och teknik med mera. Men ett par stycken om könsroller har väckt debatt. Förskolan har ett ansvar för att motverka könsmönster som begränsar barnens utveckling, val och lärande. Förskolans miljö ska inspirera och utmana barnen att bredda sina förmågor och intressen utan att begränsas av könsstereotypa uppfattningar. Många förskolor arbetar för lite med jämställdhet enligt regeringen som anser att det behövs ett mer aktivt arbete med normkritiska perspektiv. Nu ersätts också orden pojke och flicka i läroplanen mot orden barn och elever, precis som i skolans läroplan, om man inte pratar om jämställdhet. Flera kristdemokrater har kritiserat förslaget skarpt och kallar det genusflum. Partiledaren Eva Busch Thor sa i sitt sommartal: om en flicka vill leka med dockor, är det så farligt? Vi behöver inte politiskt korrekta prusiluskor på våra förskolor. Jag kritiserar ju den här förslaget till reviderad läroplan som tack och lov ännu inte har gått igenom och som jag menar inte bör gå igenom heller. Där Miljöpartiet då har fått igenom sin ganska radikala och extrema syn på genuspedagogik som jag då kallar för genusflum. Och nu så har vi Sara Skyttedal här. Välkommen hit, kristdemokratisk kommunalråd i Linköping. Och i en studio i Malmö så har vi utbildningsminister Gustav Fridolin. Välkommen till Aktuellt, du med. Gustav Fridolin, genusflum, säger då Kristdemokraterna. Men varför anser ni att det behövs ett mer aktivt jämställdhetsarbete i förskolan? Nej, men det är självklart att man i förskolan måste vara vaksam om det är så att man har lekar där kanske pojkar börjar jaga flickorna eller man har en situation där pojkar tar väldigt mycket plats och flickorna inte får ta någon plats. Eller för den delen man har det så att pojkarna alltid leker för sig och flickorna alltid leker för sig. Och det där jobbar man ju med på bra förskolor. Det där gör utbildade svenska förskollärare och barnskötare varje dag. Det gör de inte till prusiluskor, det gör de just till kompetenta medarbetare i den svenska förskolan. Och den här skrivningen som Kristdemokraterna nu kritiserar, jag tror nog att det mest handlar om valrörelse, för att när de satt i regering och fattade beslut om grundskolans läroplan så skrev de ju in ungefär motsvarande skrivning ska, i den. Vi ska släppa in Sara Skyttedal där. Sara Skyttedal, vad är det som ni reagerar så starkt på? Nej, men det är svårt att tolka de här ändringarna i läroplanen som någonting annat än att förskolepersonalen ska gå in och ingripa i barnens lek om det skulle vara så att man leker könsstereotypt. Och då handlar det om till exempel om att en pojke skulle plocka upp en bil och köra runt med den. Och jag tycker inte att det är ett problem överhuvudtaget. Och att man målar upp det här som ett problem trots att det helt saknar vetenskapligt stöd för att det skulle kunna fungera eller vara någonting som jag tror löser några problem. Jag tror att det finns många problem i svenska förskolor. Att man inte känner sig trygg som förälder att lämna sitt barn på förskolan för att det är för stora barngrupper. Och man löser inte förskolans problem genom att införa den här typen av skrivningar om genusplum. Gustav Fridolin, vill lägga er i hur barnen leker? Nej, det gör inte kompetenta förskollärare, men man är med i leken på ett sånt sätt så man ser till att pojkar och flickor kan leka naturligt med varandra. Förskolan förbereder ju för livet sen och då är ju en jätteviktig del att man faktiskt kan på ett bra sätt visa varandra respekt. Sen är det ju roligt att Sara Skyttedal tar upp just att vi istället skulle ha mindre barngrupper. Alltså är det någonting vår regering har fokuserat på så är det ju just att få mindre barngrupper i förskolan. Under alliansregeringen som Kristdemokraterna ingick i så togs riktmärkena för barngruppernas storlek i förskolan bort. Fler små barn lämnades på riktigt stora barngrupper. Jag har återinfört de riktmärkena. Jag har tillfört pengar, stora statliga pengar för att minska barngrupperna. Och vi har äntligen brutit utvecklingen mot växande barngrupper till skillnad mot förra regeringen. Gustav Fridolin, om vi håller oss för själva leken där som du var inne på. Om till exempel Kristdemokraterna har lyft ett exempel med barn som leker, flickor som leker med dockor till exempel.
Om en flicka leker med dockor, säg 100 dagar i rad, anser du att du säger att man inte ska lägga sig, men ska man då få fortsätta 101 dagen också? Eller hur ska det gå till i praktiken när den här styrningen ska fungera? Så funkar det. Men det är inte så man funkar på en förskola. Däremot så ska ju alla barn erbjudas olika typer av lekar. Och man måste vara väldigt vaksam och öppen. Och det är man på förskolan. Hur leker barnen med varandra? Visar de varandra respekt på ett bra sätt? Har barnen rätt till sin integritet? Och det är det vi stärker i förskolans läroplan. Alltså vi har ju precis sett de här väldigt modiga vittnesmålen i MeToo. Där vi såg beteenden från män som är helt oacceptabla men som ändå accepterats under lång tid. Någonstans är ju det ofta beteenden som har grundlagts redan när män var pojkar. Det är klart man måste vara vaksam av hur leker pojkar och flickor även i förskolan. Visar man respekt för varandra eller inte? Jag tror inte att det är anledningen till att vi ser incidenter som MeToo att pojkar sitter i bygghörnan på dagis. Alltså bakgrunden till att man gjorde de här förändringarna i läroplanen, att man föreslår det här, är att man beskrev det som ett problem att personalen visade för stor respekt för den enskilda barnets egna vilja. Och man beskrev det också i rapporten som ligger till grund för det här, att det är ett problem att man inte, att man bara jobbar med likabehandling och att man utöver det behöver genusperspektiv. Kristdemokraterna är för likabehandling, att vi ska respektera barn oavsett om man bryter mot eller följer normen. Vi är för att man ska behandlas lika och här ska man faktiskt behandlas olika. Om det är så att du väljer att följa könsnormen så ska du inte få leka fritt. Och det är vi menar när man ska experimentera med barnen. Det är det innebär. Men om man tar det exempel som ni har lyft om med de här dockorna. Är det inte rimligt då att man alltså tvingas göra något annat om man har gjort samma sak dag efter dag efter dag? Alltså jag tror att man gör ett stort misstag om man tror att man kan sudda ut det faktum att det finns två kön genom att stryka ordet pojke och flicka i läroplanen. Och jag tror att de som lyssnar på den här debatten faktiskt känner sig ganska främmande för att det inte skulle finnas två kön, att man skulle kunna bli av med alla skillnader om vi bara gick lite olika genuskurser. Så är det ju inte, utan det finns skillnader och vi formas både av arv och miljö. Hur stor del som är det ena eller andra, det tycker jag är ganska irrelevant. Men om man inte fattar och erkänner att det finns en biologisk aspekt, det är då man irrar bort sig i den här typen av lösningar och tror att det kommer fungera. Josef Fridolin, till sist, vi hör Sara Skyttedal här och säger att man bör fokusera på att, inte fokusera, men att det är så att pojkar och flickor faktiskt är olika. Vad säger du om det? Alldeles oavsett hur olika eller lika man är så ska alla barn visa varandra respekt och barn ska lära sig leka med varandra på ett bra sätt. Och förskolan innehåller mycket fri lek, men förskolan innehåller också delar där man bekantar sig med grundläggande matematik. Nu inför vi att högläsning blir en del av varje förskola. Det är jätteviktigt för barnens intresse att lära sig läsa när man kommer till skolan. Och självklart är en jätteviktig del av förskolan också att barn lär sig jobba tillsammans. Då ska man jobba tillsammans med respekt oavsett om det man jobbar med en pojke eller en flicka. Jag måste tyvärr avbryta det där för att tiden är ute. Tack så mycket för att vara med från Malmö. Tack så mycket Sara Skyttedal, och med det så är vi framme vid